Nej, men jag skulle säga att det har varit en stark inledning, speciellt i Bahrain och i Monaco som vi har varit på. Australien lite tuffare, men det kändes skönt att komma tillbaka med ett podium i Monaco, så det känns bra. Vi ligger fyra i mästerskapet och vi kan bara göra bättre härifrån.